Så här ser ekonomin ut idag. Material utvinns, produkter framställs, används och kastas bort till så låga kostnader som möjligt. Det här systemet leder inte bara till förorening. Det är även ohållbart på en planet med begränsade resurser. Men det kan bli ändring på det. Har du hört talas om cirkulär ekonomi? Produkter stannar kvar i ekonomin längre. Och när de inte längre används så kan de återanvändas, repareras, omarbetas, uppgraderas eller återvinnas. En cirkulär ekonomi skulle kunna öka Europas ekonomi med 1,8 biljoner euro. Det motsvarar hela Italiens ekonomi. Det skulle också vara bra för miljön att minska skadlig utvinning av råmaterial, öka luftkvaliteten genom att minska förbränning och hindra att giftiga rester läcker ut i marken vid övertäckta soptippar. Men hur blir det för människorna? Det uppskattas att 10 000 ton avfall kan skapa ett nytt jobb om avfallet förbränns. 6 nya jobb om det grävs ner. 36 nya jobb om det återvinns. Och 296 nya jobb om det återanvänds. Exempel från runt om i Europa visar att när människor och sociala företag engageras i den cirkulära ekonomin så ger det sociala, miljömässiga och finansiella fördelar som är till nytta för alla. Den 2 december 2015 publicerade EU-kommissionen ett paket för cirkulär ekonomi som sätter människorna i andra hand. De gröna vill att de mänskliga intressena integreras bättre i den cirkulära ekonomin. Det kan gälla starkare stöd för medborgarinitiativ och sociala företag och ett större fokus på att skapa gröna jobb. Det här är orsaken till varför de gröna efterlyser 5 förändringar i paketet. Läs mer på circular-economy-now.eu.